Hej och välkommen tillbaks till Andreas kök. Idag då ska vi göra biskvier. Ja, då blir det en till bakvideo med min grabb här, Rasmus, 14 år, som vill lära sig sånt där. Det hjälper jag jättegärna till. Jag hoppas att ni tittare tycker att det här är kul också. Och att ni lär er. Det kanske tar lite längre tid, kanske är pedagogisk på ett annat sätt än vad ni är vana med. Men jag hoppas på att det blir en bra film ändå. Biskvier ska vi göra. Det är ju nästan som våran förra film, macarons, som vi har gjort. Man kanske förknippar det här med ett franskt bakverk, men ursprungsmässigt så kanske det egentligen kommer från Italien. Biskvi, på det franska så heter det biscuit. Jag vet inte exakt hur det talas på det franska sättet. Biscuit kanske, jag har ingen aning. Men biscuitkex, och det är ett mandelkex i botten, och så gör vi en smörkräm. Och smörkräm gjorde vi förra gången. Men nu ska vi göra en marängsmörkräm istället. Marängsmörkrämen, den blir lite luftigare, inte lika kompakt. Så jag tycker att den blir lite lyxigare. Vi gjorde en maräng förra gången. Kommer du ihåg vad den marängen kallades för? Nej. Fransk maräng. Idag då ska vi göra italiensk maräng. Italiensk maräng, och sen så finns det en så kallad schweizisk maräng. Båda är så kallat varmvispade, när vi häller i socker varmt och vispar upp dem varmt. Och fördelarna med just en schweizisk eller en italiensk, det är att de är bättre för bakverk, som vi ska göra nu. Den blir stabilare, den hållfastare. Och eftersom att vi ska göra en smörkräm tillsammans med det, så blir det perfekt. Då funkar inte den vanliga franska marängen. Ja, mycket prat. Vi ska sätta igång och baka. Yes. Vi använder mandelmjöl den här gången. När man brukar göra de här kexerna så brukar man egentligen använda marsipan som man blandar ut med äggvita och socker. Men det går bra med mandelmjöl, och det hade vi kvar sedan förra gången också. Och det kommer nog räcka precis. Så vi börjar med att göra kexen. Ugnen sätter vi igång 175 grader. Sen ska vi bara blanda ihop de andra ingredienserna. Vi ska börja med 130 gram mandelmjöl som du väger upp här. Sen ska vi blanda ner 160 gram socker. Inte jättenoga med grammet, men ungefär 160 gram socker. Och sen så ska vi ha 35 gram äggvita ungefär. Yes. Och det ska vi använda skålarna för att separera dem. Äggula och äggvita. Så det är det vi ska börja med. Så, får du börja med att nolla. Så då börjar jag med 130 gram mandelmjöl. Oj. Bort med handen istället. Oj. 132. Bra. Så vad vi gör är bara att vi nollar skålen. Så, det här ligger kvar. Och det ska i hur mycket? 130 gram. 1 deciliter brukar vara 90 gram ungefär. Så att 1 deciliter går ner garanterat utan problem. Så att vi tänker på det. 164. Det är ingen fara. Så, perfekt. 3 glasskålar. En som vi ska få ner äggvitan i. En som vi tar ner äggulan i. Och den andra som vi ska försöka separera i. Så att du inte råkar få ner äggula i någon av de här, för då måste man slänga alltihop. Yes. Så, kommer du ihåg hur man gjorde sen förra gången? Ja. Knäck. Hälften. Herregud.
Åh nej. Det gick inte så planerat. Det gick inte så bra. Nej. Nej, det är bara att slänga. Vi försöker 2 då. Så. Nu. Oj nej, hur tänkte jag där? Hur tänkte du där? Herregud, jag orkar inte. Men vet du vad det bästa är? Det går faktiskt att rädda. Det här är faktiskt bra att du gör de här misstagen. Tar vi den så. Tar vi den så. Så. Separerar. Wii. Tada! Där gick det att rädda. Så här har vi en gula. Nu gör du nästa. När du vill knäcka. Vänta. Håll ägget uppåt. Toppen uppåt. Så. Och så vrider du den övre. Så kommer äggulan stanna kvar i den nedre. Så kommer äggvitan och bara rinna ut. Så. Nu fångar du äggulan. Så lägger du den där. Skålen. Nu är den 0. Då har vi 2 äggvitor. Så 37 gram i den. Då har vi resten där i som reserv. Skål. En slickepott. Blanda ihop det här först nu. Nu är det ganska bra blandat. Äggvitan. Försök få ner ungefär hälften av den här. Och så ska vi blanda. Det man ska försöka få ut utav det här, det är en massa som egentligen inte är för hård och inte för lös. Den ska vara spritsbar så att vi kan spritsa några påsar. Oj. Så. Där åkte det. Börja med det där. Nu är det bara att blanda. Fortfarande ingen smet. I med mer äggvita. Det kanske kommer bli att vi behöver använda den här andra äggvitan ändå. Till och gräv ner i botten ordentligt. Så att vi får upp allting. Kommer behöva mer. Garanterat. Vi tar den där. Det ser ut som mandelmassa. Men den är inte så spritsbar fortfarande. Nej. Så att vi går faktiskt ner med en till äggvita. Så tar vi bara matskedar ut det här istället. Börja med det här. Så. Blanda. Känner du nu och märker att den är lite lösare? Ja. Det här ska nog kunna gå att spritsa till några kakor. Yes. En spritspåse. Ner. Och trä över den där. Så. Det här är mycket lättare. Nu är det bara att försöka trycka ner allt det där. Kopa det som en sked. Och ner i ett. Så. Perfekt. Så. Uppe sådär. Jag brukar ta en sån här liten påsklämma. Så slipper det åka upp. Så. Den är lagom. Nu har inte vi någon sån här tyll. Det behövs egentligen inte. Så nu har vi de här. Så klipper vi bara lite grann där. Så spritsar vi snart. Då ska du få spritsa. Yes. Det är precis som med macarons nästan. Men nu ska vi göra dem lite större. Storleken den bestämmer man själv sen. Det här kommer svälla till lite grann och expandera och flytta ut i ugnen. Så man gäller att man har lite avstånd mellan dem. En del vill ha små och en del vill ha lite större. Men kanske som en 5 kronor ungefär. Och det där är jättebra avstånd. Jag kan bara smeta ut. Så. Nu åker ju pappret men det gör ingenting. Så. De här kommer ju flyta ut sen också. Så Mycket. Det, ja, ganska. Det beror på hur stora biskier man vill ha. Glöm bara, försök bara ha formen lika tjocka. Oj. Ja, ta till där och så kan man spritsa lite den. Du ser att de sprider ut sig när man bara håller kvar i mitten. Så kan man trycka ut dem lite grann så här så man slipper den här lilla toppen. Så.
ser de ganska bra ut. Ska vi försöka få dem att bli lite jämnstora med de andra då. Så nu förstör jag dina lite här. Nu ska de här in i ugnen. Yes. Ungefär 14-15 minuter. Man får se. Tills de börjar få lite färg. Ser du vad stora de blev? Svällde upp lite. Det har varit snyggast. De här kan vi ta med en stekspade och lägga dem på galler. Så de får svalna. Då ska vi göra marängsmörkräm. Man börjar med att göra en maräng. Den här gången gör vi en italiensk maräng som är en varm maräng. Och sen så gör man själva smörkrämen i marängen. Så det blir 2 steg, allt i ett. Men det vi ska börja med är att mäta upp socker och äggvita och lite vatten. En bra regel när man gör en italiensk maräng är att du ska ha dubbelt så mycket socker än äggvita. Det är ett ganska bra tänk. Så tar man 60 gram äggvita, då ska 120 gram strösocker. Det vi kommer göra är att vi ska ta ungefär 100 gram socker i en kastrull tillsammans med vatten. Och det ska värmas upp och nästan kokas upp till 121 grader så att det blir nästan som en karamell, en sockerlag. Men jag sa ju 120 gram, så vad gör man med de andra 20 grammen? Jo, vi tar nämligen 20 gram av det här sockret och blandar med äggvitan. Så att man vispar det med en elvisp ganska kraftigt så att vi får ett fluff. Så att det är förberett för att göra marängen. Sockerblandningen. Då tar vi den och häller försiktigt över äggvitan samtidigt som du vispar jättesnabbt med elvispen. Och när allting är blandat, då sänker vi hastigheten på elvispen. Så får du mixa det här tills du kommer ner till rumstemperatur. Och då har du en italiensk maräng. Den är ganska fast, nästan som, inte marshmallows, men den blir liksom lite seg. Och sen kommer vi gå ner med smör och lite andra saker och choklad i den här. Så gör vi en chokladsmörkrämsmaräng. Okej, men vi börjar med att separera äggvitan så att den är klar. Och sen så kör vi på med strösocker och vatten. 1 deciliter ungefär 90 gram. Ungefär. Och vi ska ha 100 gram. Ja, 101, det är jättebra. Och så tar vi ungefär kanske en halv deciliter vatten i det här. Hur mycket? 6? Nej, 7. Ja, 6-7. - 104 grader. Viska upp till 121. Så nu är det ganska lagom att vi börjar vispa äggvita och lite utav sockret. 20 gram socker. Kan du använda matskeden. Då behöver du bara slänga ner äggvitan. Alltihop rakt ner. Bra. Och nu är det bara att börja vispa. Med elvisp. Full fart. Max. Ja, max. Det räcker. Sådär. Fick vi ett litet fint skum med lite toppar. Nu ska vi hålla koll på sockret. Över runt lite. Jag är lite snäll och hjälper det här. 120, 121. Det är här vi ska hamna. Så, stäng av värmen. Då börjar det vispa på högsta hastighet. Så det blir lite i taget. Väldigt lite i början.
börjar bli klar va? Det känns så här seg. Ja. Som marshmallows ungefär. Och vet du vad vi ska göra nu då? Bästa av allt. Vad är det bästa? Med det här? Äta. Ja, provsmaka. Så, kan vi provsmaka. Oj. Ta det här uppe på toppen då. Det är som marshmallows. Lite som den vanliga marängen. Som är fluffig. Den här är kompakt och seg. Den smakar maräng. Och nu kände vi också att temperaturen var i rumstemperatur. Så nu ska vi börja blanda ner smör i det här. Och sen ska vi ta lite dulce de leche. Ungefär som kolasås. Sen kondenserad mjölk. Det är väldigt gott att ha i. När det är klart då tar vi lite mjölkchoklad. Och blandar i också. Som vi smälter bara i mikron. Ja, man kan ta mörk choklad också. Men jag gillar mjölkchoklad bättre. Så vi börjar med det. Vi tar lite smör. Och klickar i det. Samtidigt som man vispar. Så att det blir fast och fin kräm. Yes. Så ska du vispa. Och sen ska du hälla ner lite smör. Här har vi väl ungefär 220 gram. Det är inte säkert att allt det här går åt. Och det här är rumsvarmt så att det är lite mjukt. Det blir bra. Så tar du bara en hel sån här klick. Det ser ut som en smörkräm. Det kan du stänga av. Vad vi ska göra nu är med lite dulce de leche. Och sen så ska vi smälta mjölkchoklad. 3 matskedar kanske. Alltså det ska vara 50 gram ungefär. Men det spelar ingen roll. Men man väljer själv. Ett par matskedar. Ja, ska vi smälta mjölkchoklad. Yes. Typ 150 gram. Och det gör vi i mikro. Så börja mikra typ 20 sekunder. Så ja, perfekt. Så, det räcker. Så kan du ta den. Kör de där sista 10 sekunderna. Den i där i också, det är ingen fara. 10. Har du smält? Yes. Bra. Då har du bara börjat blanda i smeten här då. Ner med allting. Vispa, låg hastighet. What? Smakar ganska mycket smör dock. Men jag tycker det är okej ändå. Ja. Kommer vi till det svåraste momentet. Yes. Sked. De här kakorna. Så. De tar man upp och ner så. Och inte så. Det här är botten. Så. Tar man en sked. En matsked. Och sen så brukar jag ta dem. Om du ser så. Och lägger över den. Och skrapar av sådär. Vänder vi. Och så försöker man forma så här. Med själva skeden. Ser du? Jag vet inte om ni kommer in på kameran, men jag ska visa igen. Du såg va? Kakan har gräddat så. Tar den upp och ner. Tar en ganska rejäl klick. Och så skrapar vi av den. Så. Jag har skrapat av med skeden. Så vänder vi. Och så formar man med skeden. Bara. Och tycker man att man behöver lite mer. Då kan man ta lite mer bara. Och fylla på. Som jag ser att det saknas lite där tycker jag. Då gör jag så. Och fyller på bara. Och skrapar av. Ja. Så skrapar du så här ja. Och så skrapa. Det blir lite kladdigt.
ska inte tro bara att det såg fult ut från början. Så. Ja, det är helt okej. Det är liksom första gången du gör det här. Man kan... Ja, men tvätta händerna, det är bara bra. På några få drag. Nej, det är inget här. Det har varit bra. Vi kanske ska se. Så, lite vin. Så. Kan göra varannan, jämte en till sked. Det här behöver ni inte se. Så, då vart den bra. Smörkrämen räckte till. Det vart inte så mycket över. Så det var väldigt bra planerat. Nu ska de här in i kylen. Minst en halvtimme så att smörkrämen stelnar. Så att vi sen kan doppa dem här i smält choklad. Skulle vi göra det nu, då smälter allting ut. Sen har vi inga kakor alls. Men var det kul att göra de här än så länge? Var det här roligast att göra? Ja. Designa dem lite. Ja. Men det här var faktiskt väldigt, väldigt bra. Men ja, nu in i kylen. Sen ska vi smälta mer choklad. Ska vi visa här på första. Har man en kniv. Och här har vi smält choklad. Så tar man den här underifrån. Då får man vara försiktig. Så. Och så drar man. Nu sitter den fast. Men den kan ju fortfarande lossna. Men det är så här man gör. Så tar man ner en liten bit. Behöver inte ha hela vägen ner till botten. Det ska inte vara chokladdränkt i botten. Och så har vi den. Så. Ser vi. Eller hur? Och sen kan man ta loss det med fingrarna lite så här underifrån. Och försiktigt med kniven. Och så lägger den på ett bakplåtspapper. Det här är ju varför chokladen, den här smörkrämen ska vara kall så att den inte smälter i chokladen. Ner en liten bit. Och börjar den här mjölkchokladen bli lite för hård, då tar man bara in den i mikrovågsugnen igen. Försöker du vara still så att den rinner av själv. Så, och nu tar du uppåt. In ordentligt. Så. Håll den kvar så att det mest rinner av. Sen tar du den åt sidan. Och uppåt. Så ja. Vilken balans. Sådär, då är våra biskvier klara. De har varit en liten stund i kylen bara för att chokladen här ska stelna lite. De här kan ju förvaras sen i kylen i flera dagar. Täck gärna över dem, kanske med lite plast bara. Och innan du ska servera dem, ställ fram dem en 10-15 minuter innan så att smörkrämen hinner mjuka upp sig lite så att den blir det här fluffigt goda. Men det här ska bli spännande att smaka. Jag vill se om vi kan se. Titta. Kexet, alltså botten, mandelsmaken och lite crispy. Speciellt nu när den är nybakad. Och sen tycker jag den här smörkrämen, marängkrämen. Den är ju liksom inte så kompakt och smakar smör och fett. Som man kanske gör på med konditori. Då använder man säkert bara smör. De blir så kompakta och hårda så att man äter bara en halv tycker jag. Så genom att blanda ut det här så blir den känns lite lyxig tycker jag. Vad tycker du? Jag ska inte bara prata. Men den var god. Har du inte gjort den bättre? Nej. Nej, jag tänkte väl det. Det enda som händer är att chokladen här uppe smälter lite fortare. Men det gör ingenting. Smaken är jättebra. Jag skulle kunna ta en till sån här sen ändå. Jag är jättenöjd. Så att vi får se vad vi hittar på nästa gång. När det blir.
Men det kommer mer saker och ting. Så ja, jag hoppas att ni gillar det här klippet. Med det här inlägget. Så hoppas att vi syns sen. Glöm inte, följ med på Instagram. Andreas_kok. Kommer upp andra saker som händer i livet. Så skriv i kommentarerna vad du tycker och tänker. Så hoppas att vi syns snart igen. Hej då. Hej då.